så här att jag har gjort den här servern. Och då så ska vi alla kunna gå med på den här servern och spela tillsammans. Yay! Då det här är ett spel som heter Crimes. Det är ett engelskt spel. Då jag har väldigt många... Där alla vapen, det är så här skjutstum. Det är ett engelskt spel. Så vad ska som att vi startar den match här då? Ja, det blir jättebra. Mm. Så... Mm. Jag kommer också att köpa på en del skattar. Washington, Europa, jag vet inte, men det var Washington DC. Så jag är helt pro på det här. Fortfarande inte den bästa spelaren. Så vi ska se hur det här går. Kolla runt och det första som händer är att han lämnar spelet. Är det bästa spelare någonsin? Nej. Och just det, jag glömmer bort, jag har inget ljud på. Och det kan jag inte göra. Nu har jag ljud på, det här blir bra nu. Ja, så välkomna till den här serien. Jag kommer alltid att köpa engelska, för det här kommer vara typ som en engelsk kanal, även att jag bor i Sverige. Så, woo! Yay! Nu så börjar vi. Jag vet inte vad jag ska ta. Du skojar med mig, han går inte med och går han in. Alltså. Men! Det här var ju väldigt roligt. Jättebra börjar alla lämna. Kan inte ens köra en hjälm. Det finns väldigt mycket skat. Jag tänkte att jag nu kommer att spela på. Spela på själva. Nu ska jag göra en lång tid att göra allting. Jag vet inte om det är så här. Men jag kommer inte att se alla mina skins. Vad som jag har gjort. Bye.
här är public server. Okej, så kör vi Amerika. Så om vi kollar, nej. De här servrarna är så himla konstiga ibland. Jag ska bara skriva in det här. Så ja, jag vet inte någon sida. Jag tror att det ser laggar lite. Nej, det gör det inte. Eller så... förutom om man är middag. Nej, låt det finns en annan server. Då kommer jag ropa Amsterdam. Next pro YouTuber. This one equals three. Jag vill inte skriva, jag vill inte skriva, jag vill inte skriva, jag vill inte skriva.
Jag bryr mig inte. Nu ska vi se en sak. Så, det här är... Jag kommer att säga som Anna. Jag kommer att säga Fortfarande bara en server. Varför? Nej, hur man då kommer upp på den här lilla kuppen. Så man hoppar upp här.
Yes, origami. Yeah, so I'm probably gonna end here. And the worst episode ever, worst gameplay I've ever seen. Well, bye. See ya. Comment or like or subscribe or comment here. Nej, glöm inte det. Nej, men alltså allvarligt. En like. På varje like jag kommer få på den här videon. Det är så många gånger jag måste byta skin. Så jag har typ 50 kanske lite mer. Jag har typ 50 mer. Jag vet inte vad jag uttrycker. Men om det är en sak som jag helt kommer på, så är att jag kommer börja från början. Varenda like, om jag har noll like så kommer jag hålla det här stället redan har. Så en like så kommer jag att gå framåt, för dislike så kommer jag gå bak. Kommentarer går jag fram med 2, subscribe går jag fram med 5. Så det kommer inte vara med alla de här konstigheten. Det ska jag aldrig göra. Inte ens för er, för jag tänker om det är några små som tittar på det här. Åh nej, det är bra. Hej då och ha en bra dag allihopa. Get up!